Penang Malaysia. Crazy. Det här är fan vad mer grejer här borta. Här ska ni se en sovande liten fisk. Den är skitig. Sådär. Du vaknar, vaknar. Han ser över sött. Han brukar vakna med knackar. Hallå. Hallå. Han är tråkig. Här är hajar. Åh, vår sköldpadda. Han är så söt. Ja, men fisk då. Nu är man fisk. Han är galen. Ja, han följer upp det. Tack.